Art. Ni har just fått pisk med tre utav Lindesberg. Vad säger du om det? Det är ju surt givetvis att starta en sån här matchserie på hemmaplan och förlora. Om vi ska se något positivt på det hela så spelade vi upp oss och det var väldigt små marginaler i tredje set som avgjorde vem som skulle leda inför fjärde. Och vi hade väl behövt den lilla medvinden för att klara av slutet också. Jag tycker på något sätt att det är lite, vi får inte bredd på spelet. Varför får vi inte det? Vi har ju lite problem med servmottagning, får vi väl erkänna idag. Vi hade större problem än vad de hade. Och i och med det så blir det lite lättare att läsa vårat spel, vem som får bollen och så vidare. Men då får vi betänka här att både Johanna och Elin borta från första uppställningen som vi hade, och det sätter ju givetvis sina spår innan det har satt sig. Men jag är nöjd med att man kunde vända och ta tag i matchen och ligga väldigt tätt i hälarna på Lindesberg i de tre sista seten. En del misstag gör man i avgörande situationer lite grann, tycker jag, med surmissar och liknande saker. Är det oskärpa eller vad handlar det om? Det är svårt att säga. Vi har ju väldigt bra servar rakt över hela linjen. Och det är klart att våra spelare är tryckta av stundens allvar. Och de känner ju mer och mer press på sig ju längre matchen lider. Och den liksom glider ur händerna. Och då kanske man vill ta över och sätta en server och jaga det istället för att trycka dit en tung, bra serv och sen jobba som lag. Ja, nu gäller det ju att försöka få till det här. Bortamatch Lindesberg kommer förmodligen att vara väldigt mycket folk på plats där. Vad gör vi för att vinna den matchen? Vi försöker stoppa upp och vara lite mer taggade än vad vi var idag. Det var många bollar som de smashade in. Irriterande många. Det är bara 3-4 stycken, men det är väldigt irriterande när de slår från 4-5 meter på en vanlig boll och så får den dansa in bland 2-3 stillastående försvarsspelare. Där behöver vi ha mer hjärta i det hela, för nu är det slutspel, nu är det tuffare och då måste man in med hela hjärtat och hela kroppen för att det ska lyckas. Okej, lycka till då på onsdag. Då är det dags för bortamatch, mycket publik och ett härligt tryck förmodligen. Det kommer att bli underbar stämning där, och det är ju en hall som vi har väldigt goda erfarenheter från. För då spelade vi också utan Johanna, då hade vi två libros där och gjorde en bra insats. Så vi vill upp till den nivån mentalt, och färdigheterna har vi.